Tjena, tjena! P.A. Burman här. Jag har en ny låt här som heter I Norrbotten. Och den är skriven och sjungs utav Anna Mi. Och det är 4 ackord. D-moll, B-dur, F-dur och C-dur. Häng med mig här nu så ska du få se. Jag ska se om jag kan zooma lite grann här. Så kan vi göra. Sådär. Då börjar vi med D här. Och lägger grundläggningsackord. 1, 2, 3. För det är molltärs. 1, 2, 3, 4. Ett D-moll, alltså ett mollackord har alltid 3 plus 4 halva tonsteg. Sådär. Och så kommer ett bäs och den ligger där. För det är ett sänkt B. Och då räknar vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. För det där är nämligen ett durackord. Bäs-dur. Och så kommer F-dur här. Och det är ett durackord det också. Och så kommer C-dur där. Och det är naturligtvis ett durackord det också. Då kan man spela så här i grundläge. Vi kan lyssna på det här ska vi se. Det låter så här. Efterslag så här. Så. Man skulle också kunna lägga ner olika andra läggningar här. Vi har grundläge där. Vi har tersläge där. Och vi har kvintläge. Nu ser jag inte den sista tonen där, men jag går hit. Sådär. Och då låter det ju kanske lite roligare. Så här. Får man lite närmare väg att gå här. Det här är alltså ett D-moll i kvintläge. Så, för man kan bryta ackordet. Kallas för första eller andra omvändningen. Och det här är andra omvändningen. Okej, bäs hamnade i grundläge. Och F-dur hamnade i tersläge. Och C-dur hamnade i kvintläge. Så låter den, tycker jag, bäst. En typisk rundgång i D-moll. Men det är väldigt bra att kunna de här grundlägesackorden först. Innan man gör det där. Så att man lär sig hitta var de finns och hur man tänker. Men sen så är det kul att komma hit, va? Man kan ju spela i ett annat läge också, ett tärsläge så här. Går också. Det går att hitta olika lägen, alltså. Eftersom du har ett ackord består av 3 toner så har du alltså 3 möjligheter. Antingen när det går från grundtonen, eller det går från molltärsen, eller från kvinten. Så du har 3 lägen på alla de här ackorden. Men man brukar säga att ibland så är det skönt att gå närmaste vägen, så här. Som vi visade. Sådär. Ja, men jag önskar lycka till. Lyssna på låten och sjung med. Den är ju jättehärlig inför sommaren. Och vi som bor i Norrbotten, vi tycker att det här är ju jättetrevligt att vara här. Sköt om det nu. Spela mycket, för då blir man bra. Hej då!